Ett ganska säkert vårtecken är när Åhus redaktion börjar fundera på sommartidningen som ska utkomma i juni. I år ska vi testa bland annat Eurovelo 10 som är en sån cykelled som går ända från Valima till Torneo. Nu ska vi förstås inte cykla hela den här vägen, men det finns redan skyltar från Åbo till Nystad. Och det ska vi testa. Igår cyklade jag från Åbo till Nordendal. Och nu är jag för tillfället i Nordendal och ska fortsätta mot Virmo och sen därifrån vidare till Nystad. Idag är det Korvensu Nystad som gäller. Korvensu finns i Virmo, Mynämäki på finska. Det är ungefär 40-45 kilometer, någonting sånt. Det är ganska dimmigt idag, men tyst och stilla och fåglarna kvittrar. Kilometer senare framme i Nystad.